Det sägs att vi inte har några själar. Liksom, tänk om vi skulle uppmärksamma skitmycket drickande och knark. Och ni uppmärksammar skitmycket på att vi inte har några själar. Det är väl vår ensak. Vårt liv, vår kamp, vi inte har några själar. He's natural. Och då kommer det slag och säger, om vi ska respektera gingers, göra som vi ska respektera till som är judar. Vad ska vi göra då? Ska vi inte göra ett skit mot dem? De som är skitkaxiga och de gör allt mot oss. Jag säger nej, det vill inte. Jag vill att ni ska respektera gingers som den personen sitter bredvid. Som vilken annan person som helst. Och om vi inte ser en förbättring om 20 år för gingers, kanske vi går mot en ny förenkelse som under andra världskriget. Det vet ni. Är det ni vill eller? Alla kämpar gingers rättigheter. Så kanske en dag, kanske inte imorgon, men en dag gingers will alltså. De kämpar för deras respekt, deras självkänsla och deras själar. Kan vi lyckas? Det är fler antal hjälporganisationer vi kan ringa till. Till exempel Röda håret, Gingers utan gränser, Gris. Tack för mig.